Hej och välkomna till Furutorpsgatan och vårt studentboende. Vi på Helsingborgshem jobbar med den biologiska mångfalden. Det nya vi har gjort nu är att vi har skaffat 2 stycken bisamhällen som vi har satt här uppe på det här sedeltaket. Där har vi dem. Där är 40 000 bin. Jag tänkte att vi ska gå lite närmare och titta i bikuporna. Så kom närmare och så kommer vi att titta i kuporna här. Här kan vi se på denna ramen här. Här har bina tagit in nektar. Och då lägger de in det i de här cellerna och sen täcker de cellerna. Och det är den som man sen gör honung av. Och drottningen kan vara svår. Hon är dubbelt så stor som ett vanligt bi. De kan vara ganska svåra att hitta ibland. Men jag tror att vi stänger till här nu, för att nu är det lite kall väderlek för att öppna så här egentligen.